Lars Bergholm, du är vd på Bergholms. Vad är det för maskin som vi har bakom oss här? Ja, det här är, tycker jag, mässans häftigaste husbil. Det är en Morello Empire Liner och namnet talar väl lite grann för sig själv, men det är alltså en stor, tung husbil med all lyx du kan tänka dig. Men vad är det som gör den här så här speciell mer än att jag vet att den kostar mycket? Alltså för oss är det framförallt första gången vi har en bil på Mercedes lastbilschassi då, som är väldigt exklusivt naturligtvis. Och sen är den ju i sin helhet en enormt häftig design. Alltså du ser ju inga skarvar och luckor på det sättet. Och allt styrs med elektronik och du har en väldig komfort med stora vattentankar både på färsk och avfallssidan. Och den är utrustad med gaselverk och skinnklädsel och ja, alla möjliga detaljer du kan tänka dig. Och framförallt är det också en väldigt hög kvalitet. Men vad är det som utmärker för hög kvalitet liksom i den här branschen, säger du? Alltså, när man bygger på ett lastbilschassi så har man ju inte utmaningen med att den måste vara så lätt. Alltså, de flesta husbilarna behöver ju väga max 3,5 ton eller där kring då. Och här har vi bakom oss ett 12-tons chassi. Så att det betyder att man kan välja metallkranar istället för plastkranar. Man kan ha massiv träslag istället och man kan ha tjock glasfiber i väggar och tak och så här. Och det gör ju att det håller ihop bättre naturligtvis. Sen måste det ju finnas, tänker jag, på sådana här bilar ganska mycket små detaljer som tillsätter lyx till det hela. Vad snackar vi om då? Men sen har du ju det här som är häftigt med 32-tums plattskärms-tv som man då kan använda sig av en motorstyrd parabolantenn vart som helst i Europa och se om det är Värmlandsnytt eller vad det nu än är. Så du, och som jag pratade om tidigare, det här faliciteten med, du har ju stor dusch precis som i en lägenhet med väldigt mycket vatten i bilen att fara runt med och ja, enorm sittkomfort och uppfällbara sängar och ja, den är väldigt fin. Vi har ju jobbat med Morello nu i 5 år och tycker ju att alltid alla Morello har varit väldigt speciella, men nu till och med så lyfter de nivån ytterligare ett snäpp från att vara lyxigast till kanske ultralyxigast då, eller vad man ska säga.